Fy fan vad tung du är! Ja, du har blivit en hel del korv alltså, det har du. Ja. Berätta nu för farbror tomten. Vad du önskar dig? Alltså, jag vill ha kvar biståndet. Ja, tjena. Och jag önskar att Jonsson får en tjej. Ja, och så vill jag värna asylrätten. Ja, den var bra. Var vi tvungna att hålla förhandlingarna så här? Du sitter i knät på Jimmy Åkesson. Det är inget att skämmas för. Berätta nu för valtomten vad du önskar dig. Jag vill bli statsminister. Bara om du är en snäll liten pojke. Och så vill jag sänka A-kassan. Två önskningar. Det var en girig liten pojke. Sänkt A-kassa finns inte i tomtens säck. Du får ett nationellt tiggeriförbud. Det har jag ju redan. Ja.